kommer Thomas Lagarde. Ja, det kommer han. Han kommer först ta ett grepp och sen sätta sig. Du måste ha grepp. Du får inte bara sätta dig utan att ha ett grepp. Det är kul att se ett helt annat game från Bruno, ja. Mot till exempel när han körde mot Renato förut. Det var mycket, mycket lugnare. Nu är det mer action. Ja. Det och nu... Nu kommer det. Kolla, ja. Så ja. Och det var det. Bruno är explosiv där. Det är precis i momentet när han drar gal man måste försöka passera. Ja. Ska vi se här. Om Thomas får ut sina knä igen. Ser du nu att Mattias Bruno jobbar över knäna så har bara Thomas sina armar att jobba med. Just det, och då blir det jobbet. Det är bänkpress, ja. Då är det bänkpress och då blir han trött. Så att Thomas måste försöka trycka och få ut sina knän så att Brunos vikt vilar på dem. Det är ju lättare sagt än gjort. Ja, verkligen. Han kan ha sådana tempoväxlingar, Bruno. Vi ska se vad som händer. Mycket explosiv. Mm. Han läser varandra väl. Ja, det är starka krafter här, de viktklasserna. Verkligen. Försöker Thomas ta någon form av svep, han har tagit lapellen över ryggen på Bruno. Nice. Bra press nu. Vad ska Thomas göra här? Thomas måste skjuta ut sin höft. Han måste skifta. Han måste släppa på sitt högerben som håller med Bruno i halvgard. Och försöka använda sitt vänsterben att vrida Mattias fot hitåt. Då kommer hela vinkeln på Mattias höft ändras. Va? Han matar den där lapellen. Är det för det är bara för att inte Bruno ska kunna rotera mer. Och sätta mer tryck med axeln. Aha. Han försöker lyfta lapellen så att Brunos axeltryck kommer ifrån huvudet så att han kan röra sig hitåt. Jag förstår. För Bruno får tag i huvudet på honom. Nu fick Bruno en varning för att han är lite inaktiv. Passiv, ja. Passiv menar jag. Mm. Så att... Thomas har bra... nu får Bruno ut underhooken här. Men fastnade i stängd gard. Nu måste... Bruno får bort lapellen bakom nacken för han ska inte resa så. Det gör man att flytta huvudet där, alltså där. Ja. Ja, nu är det krafter här då. Verkligen. Det är sånt ställningskrig igen. Mm. Thomas blockerar med sin vänstra armbåge på Brunos nyckelben. Han vill passera på detta hållet. Fem och 20 kvar. Det ser ut som ingenting händer. Nej, men det händer. Det är hela tiden. Exakt. Det är detta här som är bygger upp till... till slutets resultat, va? Bruno försöker trötta ut Thomas muskler här. Det
Ja, nu har Bruno övertaget här. Nu ser man att Thomas är riktigt bra. Ja, Bruno har riktigt bra övertag här. Om Bruno får in sin knäskål. Så nu har ju... kolla Thomas. Han är pressad nu. Ja. Bruno måste försöka få tag i Thomas arm där som han... Och rycker in, ja. Exakt. Det gör han när som helst. Ja, det är som en anaconda. Ja. Nej, upp. Passera gal. Men nu fick Thomas chans igen att återta galen. Samma position igen. Alltså just nu leder ju Thomas, va? Det är ju det. Alltså, Thomas, nej. Ja, men Bruno har ju en varning, en passivitet, va? Eller har han? Nej, han har en fördel. Han har fördel, fel av mig. Ja. Glöm vad jag sa. Kommer lapellen igen. Nu väntar Thomas på att attackera ett svep och kanske få en fördel i slutet kanske. Han rycker loss handen här nu och köra. Han tajtar upp det allt han kan. Nu fick han armen där. Säger de att de ska flytta in. Man ska flytta in så att de inte hamnar här på oss. Precis. Kan ni hålla kvar exakt samma position? ibland, du vet, när de släpper så är det svårt att hitta exakt samma position. Jättesvårt. Men det är svårt att dra in de två bästarna också. Men du sa väl förut att det var Valdo som sa att det är lite gentleman agreement. Liksom man. Ja, precis. Där var ni, säger han. Kör då. Okej, 2 minuter. Nu gäller det för Thomas här att agera. Ja, de har kämpat länge idag. De är trötta nu. 1:38 kvar. Mattias har, Bruno har ett bra grepp där i byxan bakom så att han hindrar Thomas att sparka benet. Där. Exakt. Mm. Ja, det är verkligen schack. Ja, visst är det. Knät över också. Nu har Bruno knät passerat. Steg 1. Han vänder till att använda sig fot här. Nu kommer han trycka ifrån det igen. Ja. Det är lurigt. Femtio sekunder kvar. Ska Thomas kunna arbeta in ett svep här nu? Det blir svårt. Bruno har ju axeltrycket där, va? Ja, det är väldigt positionsstarkt där. Ja. 30 sekunder. Nu kommer Thomas inspirera. Ja, man kan. Vad ska han göra?
För att Thomas ska få in det svepet så måste han flytta hela sin höft åt detta hållet. Och det har Mattias Brunner blockat det med sitt knä där. Plus axeltryck. Nej du. Den positionen kommer Bruno hålla. Ja. Det blev 5000 kronor rikare. Det var det ju. Bruno. Han är trött. Guld. Ja. Han kämpade. Kämpade hårt. Vi är lite tystare, Stefan. Är det för att vi är trötta eller för att vi... Blodsockret har sjunkit. Han har svettats lite idag. Vad tror du Thomas känner? Är han besviken i den här förlusten? Ja, han är besviken nu. Hade han förväntat sig att han... Ja, men han, alltså, han har ju absolut skillsen till att vinna, absolut. Det har han.